Jag ska skriva det här som en potens av 5, så här använder jag potenslagarna. Och jag använder a upphöjt till x inom parentes upphöjt till y som är detsamma som a upphöjt till x gånger y. Så här får jag lika med 5 och så sen minus 4 gånger minus 3. Minus 4 multiplicerat med minus 3. Sedan multiplicerar jag det här med 5 upphöjt till 6. Minus 4 gånger minus 3, det är 12. Så jag får 5 upphöjt till 12 multiplicerat med 5 upphöjt till 6. Och sen adderar jag ihop de här exponenterna så får jag 5 upphöjt till 12, adderat med 6, det blir 18. Så svaret är 5 upphöjt till 18.